Nu blir det succétårta. Ja, det är verkligen gire där, mamma. Ja, men kan inte hoppa över bantningen idag då? Vadå inte banta idag? Smala ben är en av hörnstenarna inom hårdrockskulturen. Ja, feta människor som lyssnar på hårdrock, de gillar ju inte ens musiken. Nej. De väljer det bara för att de ska slippa röra på sig. Ja. Och inte dansa till hårdrock direkt. Blä, blä.